Jo, tjena allihopa på Salting är bra med mitt namn är Emil Hansius. Och idag är det dags att titta på lite mer TikTok. Vet ni vad, idag är jag på skitbra humör. Och det är inte alltid man är på skitbra humör. Och när man är det måste man verkligen ta vara på det. Jag är lite orolig för att TikTok kommer få mig på dåligt humör. För det har jag fått några gånger. Men vi ska försöka vara så positiva vi bara kan. För att världen är vacker. Och ni är vackra. Och det jag ska säga nu är att tycker du om såna här TikTok-videor och vill ha fler sådana, så glöm inte att ge den här videon en tummen upp. Det kan du göra redan nu. Och följ mig på TikTok för fasen. Jag tror vi är över 20 000 följare där. Det är ju skitkul. Ja, nu kör vi. Can I move my throat like a frog? What? Åh, oh, Albin! Hur dina läppar... Hej, dina läppar ser ensamma ut. Det är de är torra också. Vill de träffa mina Albin? Förra gången skulle du ha mig i sängen. Och nu är det så här. Ja, vi gillar Albin. Albin har skrivit till mig på Instagram också. Han tyckte om videon. Så Albin är bra. Hey Siri, call my girlfriend. Which one? Jag gillar att han har skrivit här under också. Hur många tjejer har du? Vadå, hur många tjejer? Ja, då ska jag ska lägga min första kommentar på TikTok. Typ 8, skriver jag. Och det är ju sant. Nej, det är en lögn. Om man heter det här så borde du kasta han så långt du kan. Jo, Linus. Gustav. Kasta bort Gustav. Tony. Ut, Tony. Rasmus. Hej då. Gabriel. Piss off. Okej, men det var ju väldigt intressant. Jag har fortfarande inte förstått mig på de här personerna som bara... De här personerna äter apelsiner på ett våldsamt sätt. Ingen bryr sig. Det är totalt värdelöst. If you... Follow me on Instagram, okej? Okay? Write to... det går för fort! Nej. Tjejer med noll röv börjar bli en trend. Det var lite kul dock. Tjejer med alltså ingen rumpa alls. Helt obefintlig rumpa, kanske helt borta. Det är ju sorgligt. Okej. Okay. Hon är ute och tränar. Hon tränar, förlåt. Och sen är hon hos frisören och sen äter hon på Subway och sen så äter hon en kaka och sen så ser hon på ljus och sen så badar hon och sen så tar hon en bild i spegeln. Åh, det gick för fort. Det var för mycket att processa liksom. Men okej, okay, härlig vlogg, min Ola Wikström. If you take pictures on Snapchat like this. You're insecure. Då är man insecure. Men vet ni vad? Jag är skittråkig att snappa mig på Snapchat. Jag tar såna här bilder. Alltså, jag tar bara svarta bilder. Jag vet inte vad jag ska skicka på. Det är så awkward att bara säga. Vad gör du då? Nej, det är inte min grej. Oj! Topp 5 hetaste SHL-spelare. Om mitt Niklas Olausson är med på den här listan, Jullebullekvarter, då blir jag pissed off. Niklas Olausson, han är grym. Min favoritspelare. Linus Öberg, jaha. Nils Haglund, okej. Okej, jag har inte läst allt. Lucas Frey. Alexander Holt. Nej, men lägg av nu. Niklas, det var inte den enda Luleåspelare där. Dålig video. Saker vi attraheras av hos killar. Ja, men okej. Får höra. I år. Brunt hår. Oh! Stor händer. Fan, det har jag inte. Långa. Okej, ganska. Bra humor. Ja, men helt okej humor. Jag tror de gillar mig, de där. Det kanske var skumt med att säga. Tecken att hon gillar dig. Oj, det här måste vi lära oss. Här kommer de. Hon sätter på snapkarten, hon öppnar i snapkarten och en som försöker stå... Åh, herregud! Va, jag fattar ingenting. Så hon skickar bilder när hon ler, hon svarar snabbt på Snapchat. Det där är en grej att man ska svara snabbt på Snapchat. Jag kan säga så innan. Jag är värdelös på att svara på Snapchat. Och det är därför jag har så otroligt få vänner kvar. I början hade jag kanske 10 vänner. Nu har jag kanske en halv. För att jag är så seg på att svara och... Det är inte så bra. Lägg ett finger på skärmen. Det som står där kommer hända. Okej, då lägger jag mitt finger här. Oj, vad händer? Aha, då lägger jag fingret där med. Du kommer få F på alla prov. Jokes on you, inte, förlåt. Jokes on you. Jag har inga prov längre, för jag har gått ut skolan. Och det är färdigt med skolan för mig. Oj. Vad var det där? Detta är ett tecken. Okej. Okay. Till dig, till mig. Okej, okay, tack. Personen du gillar tänker på dig just nu. What the? Jag tycker ju knappt om någon. Känner sig som en lika karaktärer från barnprogram och filmer. Logan Paul är lik Lenny alltså. Zlatan är lik...
Torulf. Vem är jag lik då? Kommentera vem jag är lik. Det är alltid intressant att veta. För folk säger så konstiga saker ibland som jag inte alls håller med om. Men kommentera vem jag är lik. Det ska bli kul att se. Ska jag googla ikväll. Boys, låt oss förvirra tjejerna. Ja, jag fattar ingenting. Du förvirrar mig. Då är jag alltså tydligen en tjej. Jag fattar ingenting. Bara tjejer kommer förstå. Jag kommer förstå det här, hörrni. Okej, jag fattar ingenting. Så jag fattar inget. Är jag dum i huvudet eller? Jag fattar nada. Jag vet inte om det märks. Jag var tvungen att avbryta filmningen igår. Men nu är det en ny dag och vi fortsätter helt enkelt. Jag och min kompis fick Inet skolka från skolken. Så vi ska köra Fortnite i skolan. Vad är det som händer med den här texten? Om jag säger så här. Det han försöker skriva är att de inte fick skolka för att spela Fortnite. Jag kan då säga så här. Om du skriver så här fruktansvärt värdelöst så ska du vara i skolan. Och du ska absolut inte skolka. Det är det sista du ska göra. Mitt ex blev påkörd igår. Ja, det var inte kul. Jag blev av med körkortet. You go, girl! Nah. Ah, vad taskigt. To any girls who love cute dates, nights in, making jokes, talking IDs, cuddling. Saker hos killar som gör att vi tjejer tappar intresse. Okej, okay. Jag kommer säkert ha gjort allt de här. Det här ska bli intressant. När killar har för mycket hybris. Det har jag inte, tycker jag. Det måste jag få säga. Jag försöker alltid att vara ödmjuk. Jag hoppas att folk uppfattar mig som ödmjuk. När killar snackar om andra tjejer för att göra oss svartsjuka. Det är ju bara skumt. You're gonna die. När det leker för svåra. Lite är okej, okay, men inte överdrivet, okej? Okay? Det hade varit allt. Ja, det var ju värdelöst. Saker killar inte ska göra i ett förhållande. Håll i er nu, killar. Nu får vi se. Vi ska inte skriva med flera tjejer samtidigt. Okej, okay. Men tänk om jag skriver med min mamma och min syster och min kompis samtidigt. Är det kört då? Umgås med bara tjejer. Låt mig umgås med vem jag vill. Nu gör jag det dock, men okej. Okay. Spela. Det måste man väl också få göra. Alltså vadå, ska man säga upp sin, om man låt säga att jag tyckte om att spela saker, nu gör jag inte riktigt det, men jag spelar NHL ibland. Låt säga att jag älskar att spela NHL, så skaffar jag en tjej, måste jag sluta spela NHL då för att jag har en flickvän? Det är ju fullkomligt absurt och fel. Det hade varit allt. Libres bjuder på tvål, varsågod ta ett prov. Nah. Det är sådana som du som gör att det inte kan finnas fina saker här i världen. Vet ni vad? Idag är jag på ett skitbra humör. Jag är lite orolig för att TikTok kommer få mig på dåligt humör. Det är sådana som du som gör att man inte kan ha så här, åh, ta ett smakprov för att man är jäkla snål, sopa och tar allt. Det där tycker jag är fult. Det där är stöld. Och så är det med det. Farbror Emil har talat. Jag tror det är dags att se lite skådespel. Håll i er nu. Nu jäklar. Det är min favoritgrej här. So come and let it go. Do you think it's easy for me to see you with somebody else? You know what? Hey, you're the one who ended it, remember? Yeah, because I was mad. Are they friends? Because I stopped loving you. You still love me? Vänta, det här är ju asnice. Det är friends dock. Eller asnice är det inte. Men han skriver alltså, my hair is ESK, but... Jag vet inte vad ESK betyder. But duet it all, y'all. Ska vi göra en duett på den här? Ska jag vara Rachel? Vänta, jag ska hämta min peruk. Okej. Ah! Oj, jag ser ut som en häxa som har blivit överkörd. Jag har aldrig ett bra tecken. Nu har jag sett Friends 5 gånger från början till slut, så jag kan säkert den här utan till redan. Do you think it's easy for me to see you with somebody else? Jag tror vi måste börja om. Jag var inte nog bra där. Man ska vara självkritisk. Yeah, because I was mad at you, not because I stopped loving you. You still love me? Den här kommer jag inte ladda upp offentligt. Då kommer folk tro att jag har tappat det fullständigt.
Nej, vet ni vad? TikTok är fortfarande märkligt. Jag har fortfarande inte riktigt förstått det, trots att jag har lagt upp kanske 4 videor själv. Jag hänger inte riktigt med. Det är för många trender och det är för många saker jag inte riktigt förstår än. Och jag förstår mindre och mindre ju äldre jag blir, tänker jag. Och jag hoppas att ni tyckte det var underhållande att titta på den här videon. Och gjorde ni det så ge den jättegärna en tummen upp. Och ta hand om er så ses vi snart i en ny video.